DLK och dels säkerhet. Och integritetsvillkor är villkor som man lägger på sig när man ser data. Säkerhet handlar om hur man skyddar sina data på olika sätt. Och de här två sakerna är en av de stora fördelarna med att lagra sina data med hjälp av en databashanterare istället för att göra det själv med filer. För databashanteraren hjälper till och håller koll på att data hänger ihop som det ska och säkerhet. Och om vi börjar titta på integritetsvillkor, eller kanske själva ordet integritet. Det kommer av engelskans integrity. Och det betyder ungefär att saker hänger ihop på rätt sätt. Om man ser en film och de är i rymden och åker, så säger de att the integrity of the hull is broken. Skrovets integritet har brutits. Då betyder det att det har gått hål i rymdskeppet. Så luften pyser ut. Och då hänger ju saker inte ihop på rätt sätt. Och ett integritetsvillkor, som jag sa då, det är någonting som man lägger på ett villkor på vilka data som går att lagra. På engelska heter det integrity constraint. Constraint är en begränsning. Och vi har ju sett två stycken. Dels nyckelvillkor, det här med primärnycklar, och dels referensintegritet. Vi ska titta lite på det igen. Vi säger att vi har en liten tabell som heter, vi kan ju ta maskar. Varje mask har ett nummer, ett namn och bor i. Och så säger vi att numret är en nyckel här. Så att mask nummer ett som heter Max. Och vi kan säga att det finns en mask nummer tre som får heta Anna. Och sen bor ju maskarna som är det i äpplen. Och då har vi en annan tabell som heter äpplen. Äpplen har också nummer. Och så har de en färg. Så vi har äpple nummer ett som är rött. Och äpple nummer två som är grönt. Och så har vi kvar det här bor i. Ja, då är det kanske så att Max bor i det gröna äpplet nummer två. Och även Anna bor i det gröna äpplet. Och då har vi alltså dels nyckelvillkoren som säger att ja, det får bara finnas en enda mask här. Det vill säga en enda rad i maskartabellen med nummer ett. Nyckeln ska vara unik. Eller inga dubblett. Och sen en sak till. Varje mask måste ha ett nummer också. Inga nullvärden, alltså inga tomma nummer. För om man tillät nullvärden, ja, då skulle man ju kunna ha två stycken maskar som bägge hade nummer. Ja, då finns det ingen sätt att skilja dem åt. Och samma sak gäller ju då den här nummerkolumnen. Och sen hade vi det där med kopplingen mellan tabellerna. Att ja, Max bor i äpple nummer två. Vilket äpple är det? Jo, då tittar vi här i äppletabellen. Om vi kollar. Genom att titta i äppletabellen så kan man se att nummer två, ja, det är det gröna. Och även andra bor i gröna. Och då har vi också lite villkor som ska gälla där. Att, ja, om en mask nu, att det står att en mask bor i äpple nummer två, ja, då ska det verkligen finnas ett äpple nummer två. Så att man inte har en referens som pekar på någonting som inte finns. Och det där är då referensintegritet. Jag skriver nyckelintegritet här på den här. Och sen referensintegritet på det här som jag sa sen, att
Att står det att man bor i, någon bor i epitet, så ska det också finnas ett epitet. Och hur garanterar man nu att det där uppfylls? Att det inte blir några dubbletter, att det inte blir några icke-existerande bor i äpplen? Ja, man skulle ju kunna göra det själv för hand. Att oavsett om jag lagrar i en databas eller på filer eller hur det nu är, så har jag förmodligen ett program som styr det här. Jag har något gränssnitt jag kan jobba med maskar och äpplen och flytta runt maskar och göra sådana saker. Och då skulle jag kunna kolla det där i programmet. Att om jag försöker lägga in masken Kurt här med nummer 3. Ja, innan jag faktiskt gör det så kan ju mitt program kolla, finns det någon mask nummer 3? Ja, det gjorde det. Nej, då får jag ett felmeddelande istället för att masken läggs in. Och samma sak om jag säger att masken Kurt här, du ska bo i äpple nummer 8. Ja, då får jag börja med att kolla, finns det något äpple nummer 8? Men det som är lite svårt där, det är att det är ganska mycket saker man måste kolla. Som man kanske inte tänker på i första hand. Om jag ska göra det här i mitt program. Ja, nyckelvillkor är ganska lätt att kolla. Varje gång jag lägger in en ny mask måste jag kolla att den inte redan, det numret redan inte finns. Men jag måste kolla en grej till. Om jag ska ändra numret på en mask, ja, då måste jag också kolla att det inte är någon annan mask som redan har det. Och ännu värre är det med det här med referensintegritet. Om jag ska upprätthålla den och kolla den hela tiden. Ja, förstås så att om jag lägger in en mask här så måste jag kolla att det äpplet finns som den masken bor i. Och ändrar jag en mask här så måste jag kolla att om jag ändrar bor i att jag inte ändrar till ett äpple som inte finns. Men dessutom måste jag hålla koll på äpplena här. Om jag tar bort ett äpple, om jag försöker ta bort äpple 2, ja, det får jag inte göra, för då kommer ju de där att peka på ett äpple som inte finns. Alltså måste jag kolla även i äppletabellen om jag tar bort någonting. Och jag måste kolla om jag ändrar, att jag ändrar nummer 2 här till något annat. Ja, vad händer då med de där? Ja, det måste jag också hålla koll. Och om jag tar bort hela äppletabellen, det kanske jag också vill hålla koll på, så att då försvinner ju kopplingen helt och hållet. Alla de där sakerna skulle jag behöva göra själv i mitt program, skriva kod för. Och när det händer någon ändring i mina data, då måste jag gå igenom alla de där kontrollerna och kanske ändra dem också. Att om det har ändrats villkoren så ska jag göra. Men en sån tur, om vi har en databashanterare, då kan den göra allt det där åt oss. Vi skapar våra tabeller och så talar vi om att, ja, nummer är primärnyckel och det här är det vi kallar en främmande nyckel, foreign key. Så att bara genom att skapa tabellerna på rätt sätt så kommer databashanteraren hela tiden att upprätthålla de här nycklarna. Ni har ju sett create table. Och om jag skriver create table-kommandot för maskartabellerna så kommer ni kanske ihåg att man räknar upp vilka kolumner vi ska ha, nummer till att börja med. Och den ser ut att vara ett heltal, för jag skriver integer. Och så skriver jag dit not null. Och så vill jag att det ska vara primärnyckel, så jag skriver primary key. Och så skriver jag namn. Och det där är ju en textsträng och i olika databashanterare så kan man skriva på massa olika sätt. En variant är att säga till exempel char 10 sådär. Då är det alltid 10 tecken. Och den fyller på med mellanslag. Istället kan man vilja använda, istället för char 10 så kan man vilja använda varchar 10, då lagras det så mycket bokstäver som behövs, man fyller inte på med mellanslag.
Och i en del databashanterare får man säga en var kör för att det ska funka med OAU och andra sådana här konstiga ting. Nu kan vi ju säga att maskarna, det är en sån liten databas där, så att vi kräver att maskar ska vara, deras namn ska vara unika. Om det kommer en max till inflyttande så får han byta namn till något annat. Då kan jag säga att ja, namn ska också vara unika. Det går inte att säga att den också är primärnyckeln, för primärnyckeln, det får det bara finnas en, liksom primary key, den första nyckeln. Då kan man säga att den där ska vara unik. Unik. Då får man inte ha det bättre. Då funkar den också som nyckel, men det är inte primärnyckel då, eftersom vi inte i första hand använder oss av den. Och sen har vi bor i. Och då har vi ett litet problem här att hur hanterar man att det är två ord det där med mellanslag mitt i. Det går nog bra. Då kan man i en del databashanterare sätta dubbelpluntar runt alltihopa. Och i en del ska man sätta klamrar, som är fyrkantiga klamrar. SQL Server från Microsoft och Access som klamrar. Mimer har dubbelpluntar. Och vad är det där då? Jo, det är integer. Och det refererar till den andra tabellen. Jaha, hur gör man då? Jo, jag kan skriva references. Och vart är det den refererar? Jo, den refererar till äpplen-tabellen. Och kolumnen nummer. Så. Och slut på hela createTable-kommandot. Ja, kommer det här att funka nu om man kör? Nej, det gör det förstås inte, för att vi har ju inte skapat äpplen-tabellen. Så att det måste man. Då kan vi skapa äpplen-tabellen. Då ska jag visa lite alternativa sätt att skriva. CreateTable äpplen. Nummer. Och den här första raden som beskriver nummer på nummer kommer att se precis likadan ut. Vi ska ha nummer i integer, not nummer, primary key. Eller så kan man skriva på ett annat sätt. Jag kan nämligen vänta med att deklarera primary key till lite senare. Och då lägger vi till färg istället här då. Färg var kör och tid kan vi säga. Och så kan man skriva primary key här längst ner. Och räkna upp vilka kolumner det är som ingår i primärnyckeln. Och i det här fallet var det väldigt lätt, det var nummer bara. Så. Och ibland så funkar det inte att ha bara en kolumn som nyckel. Det skulle ju till exempel kunna vara så här. Ja, vi tillåter att flera maskar kan heta likadant. Vi kan komma en ny max. Men då kommer vi att kalla den maxen för max nummer två. Det vill säga att för att unikt identifiera en viss mask så behöver vi både namn och nummer. Ja, då kan man ha en sammansatt primärnyckel av namn och nummer. Och i så fall så behöver vi skriva på det här viset. Primary key. Och sen innanför parenteserna räknar man upp de kolumner som ingår i primärnyckeln. Okej. Och det bra nu, det är ju att databashanteraren kommer automatiskt att hålla koll på den här. Jag sitter i antingen mitt program som jobbar på databasen eller direkt i SQL och försöker till exempel ta bort äpple nummer två här. Nej, här kommer databashanteraren att säga. Det får du inte göra, för att det finns en mask här, nämligen annan som bor i äpple nummer två, eller max bor i äpple nummer två, så då kan man förstås inte ta bort äpple nummer två.
Eller egentligen säger databashanteraren inte det. Databashanteraren säger integrity constraint nummer 712 R. Och så får man försöka luska ut vad det betyder för något. Det kan vara en anledning till att man i sitt program som jobbar mot databasen, om det ska vara lite användarvänligt, så vill man inte bara försöka ta bort äpplen. Säg att vi har ett gränssnitt för att ta bort äpplen. Då vill man inte bara ta bort äpplen. Och sen, om det blir fel från databashanteraren, att det upptäckte det här villkoret här, att man bara skriver ut felmeddelandet, är det. Utan då kanske man ändå vill göra den här kontrollen själv först. Man vill börja med att lägga in en söka här. Finns det några? Ja, nu ska vi ta bort äpple nummer två. Finns det någon som bor i det här två? Och så skriver man ut det där tydliga felmeddelandet om att jo, men det är maskar som bor i det äpplet, så då kan du inte ta bort det. Så att det blir ändå lite dubbelarbete. Bara för att ge en bättre upplevelse till användaren. Okej? Några kommentarer så långt. Det blir automatiskt en främmande nyckel när man skriver att man refererar till primärnyckeln. Det här är då ett sätt att skriva en främmande nyckel. Sen kan man skriva det explicit då. Det vill säga istället för det där så kan man på en separat rad skriva foreign key. Och vilken är det som är foreign key? Och det är bor i. References. Och då kommer samma sak där då. Så kan man då. Så kan man alternativskriva. Och i vissa fall måste man göra det. Säg att vi refererar till en sammansatt primärnyckel. Nu behöver man hålla det, jag säger både nummer och färg med oss. Ja, då går det inte bara, då ska man inte skriva det på bägge här, för att då skulle nummer och färg då, nej det blir fel, utan då måste man räkna upp de kolumner som refererar dit och de kolumner som refereras till. Och en sak till nu. Främmande nycklar som är referensattribut, de refererar alltid till antingen primärnyckeln, det är det vanliga, men man kan också referera till någonting som är unikt. Men det vanliga är att man refererar till primärnyckeln. För att tanken är att referensattribut, foreign keys, ska referera till en viss rad. Jag kan liksom inte referera till färg här nu, det finns massor med röda och gröna. Vi får alltså hjälp av databashanteraren att hålla koll på referensintegritet och i det här fallet nyckelintegritet. Och skriver man så här nu när man definierar sin främmande nyckel, ja, då kommer databashanteraren bara att avbryta om man försöker göra någon ändring som gör det strider med. Alltså antingen att jag tar bort ett äpple här, att jag ändrar äpple 2 till äpple 3, att jag ändrar Anna till att hon bor i nummer 3, eller att jag lägger in en ny person som bor i äpple 3 till exempel. Eller att jag tar bort hela äpplet. Det kommer att vara sånt jag vill hinna med att göra. Men man kan styra det där lite noggrannare. Man kan kanske inte vill att transaktionen bara ska avbrytas. Det kan ju till exempel vara så här att vad händer när jag tar bort äpple nummer 2? Är det så att jag får inte göra det? Eller ska vi istället flytta maskarna till något annat äpple? De som bor i äpple 2. Eller ska vi helt enkelt ta bort de maskarna? Jag tar det här äpplet och så slänger jag det. Då försvann ju maskarna också. Då kan man tala om det för databashanteraren. Så det finns lite alternativ man kan göra. Det vill säga, i samband med att jag skriver references äppelnummer så kan jag lägga till mera
saker. Alltså vill, vad heter det? Villkor, action ska det. Vad som ska hända. Och det lättaste, det kanske är on, delete, set, null. Det vill säga, om jag tar bort ett äpple i äppletabellen. Jag tar bort äpplet 2 gröna. Ja, då kommer vi att byta ut de här tvåorna som du refererar till äpplet som inte finns mot nulla. Det vill säga vi tar bort dem. Nu bor maskarna ingenstans. Sen finns det on, delete, cascade. Alltså kaskad. Dominobrickor som puttar och kurvar varandra i en lång kedja eller solfjäderform. Det vill säga, om jag tar bort äpple 2, ja, då försvinner Max va? Då tar vi bort dem då. Och så har vi on, delete, set, default. Om man då set default, jo. Man kan ha default-värd. Nu har inte vi det här. Men det går till exempel att säga att ja, default-värdet på Bori är äpple 1. Och det som händer då är att ja, om jag tar bort äpple 2 här så kommer Max och Anna att flyttas till default-äpplet, nämligen äpple 1. Om det nu var 1 så var default. Och sen har vi en sista, on update cascade. Det vill säga om jag ändrar i äppletabellen. Jag ändrar äpple 2 så att det nu heter äpple 7 istället. Ja, då får jag göra kaskad inte på borttagning utan på ändringen. Så att Max och Anna, ja då ändrar vi siffran som står här. Så att det refererar till den nya värdet. Så då kan man styra precis vad man vill ska hända då. Det är ju olika beroende på ja, hur det ser ut i verkligheten. För den här databasen modellerar ju en bit av världen. Och då gäller det, ja, vad är det som händer i verkligheten då om man tar bort ett äpple? Slänger man det så att maskarna följer med och försvinner? Eller plockar man ut maskarna och flyttar dem till ett annat äpple först? Ja, hur funkar det? Och en sak till som man kan tänka på här nu, det är ju att alla de här grejerna med överhuvudtaget att det är en foreign key och on delete cascade och allting, det gör vi ju i den tabellen som refererar till den andra tabellen. Vi skriver allting här. För att även om det här villkoret nu kommer att behöva hålla koll på äppletabellen, så själva villkoret finns i maskartabellen, den som har referensen till. Och sen när det görs en ändring i äppletabellen då kommer den här regeln vi har gjort att märka det. Databashanteraren hanterar problemet. Och alla de här grejerna med att sätta null och ta bort rader och grejer, det sker i maskartabellen, alltså den refererade tabellen. Man kan se det som att den håller koll på äppletabellen. När det ändras något i äppletabellen, då får vi följa efter och ändra i maskartabellen också. Okej. Okay. En fråga. Det här om det är ett sätt när man ska skriva man det direkt efter äpplen? Ja, efter rummen. Där, respektive där.
Sen kan vi ha mer komplicerade villkor också. Till exempel att om vi har en lönetabell, vi har anställda som har löner och så håller vi koll på vem som är närmaste chef för varje anställd. Då kan man ha ett villkor som säger att ja, man får aldrig ha högre lön än sin närmaste chef. Det är ju inte något som finns inbyggt i datamåsateringen från början som man bara säger får en key eller så. Då kan man på mer komplicerade sätt än det här tala om för databashanteraren att den ska upprätthålla den. En annan sak som man skulle kunna vilja ha i databasen, det är att löner får bara höjas. Det vill säga så fort som man försöker ändra en lön så att den sänks, så ska databashanteraren hindra det. Och vi ska ta och kolla lite på vad man kan göra. Men allra först ska jag skriva upp det här med statiskt och dynamiskt. Jag tar bort masken och äpplen och de är klara. Statiska, eftersom vi tittar just på statiska villkor och dynamiska villkor. Och i vardagsspråket, statiskt betyder att någonting står still och kanske är tråkigt. Dynamiskt betyder att det rör på sig. I datasammanhang så, när man pratar om statiskt och dynamiskt, så menar man ofta att statiskt. Då när det gäller statiska villkor så kan man titta på databasen hur den ser ut just nu för att avgöra om villkoret är uppfyllt. Till exempel det där om att man får inte ha högre lön än sin närmaste chef. Ja, titta på databasen hur den ser ut. Här har vi Bengt, här har vi Anders och Anders är chef för Bengt men har lägre lön. Ja, men då så kan vi inte ha det. Dynamiska villkor här, då har vi en tidsdimension. Vi måste titta på databasen vid två tillfällen. Typiskt då, före att vi gör en ändring och efter att vi gör en ändring. Till exempel det där med att höja lön. Då kan man inte titta på databasen som den ser ut vid ett visst tillfälle. Utan det är just när man ska göra en ändring så tittar vi på ja, hur ser det ut före och hur ser det ut efter. Så statiska villkor handlar om bara data i databasen. Dynamiska villkor handlar om ändringar av dessa. Och hur ska vi göra det där? Vi ska se om vi har exempel snyggt uppskrivet. Jag kanske ska göra själva tabellen först. Ni kommer ihåg att vi hade det som exempel när vi pratade om hierarkier. Här har vi Ali som är chef och här har vi Bengt och Cecilia. Och Ali har 1000 kronor i lön, Bengt har 500. Cecilia har 1000 lön. Och sättet att hantera det där är ju att varje anställd får ett nummer, låt säga 1, 3 och 5, bara så att man inte ska göra det för lätt för sig. Och så har vi en tabell som heter anställda. Med nummer, namn, lön och chef. Och då skriver vi in de data som vi får här, uppritade. Nummer 1, Ali med sina 1000 kronor, som inte har någon chef, så jag sätter en nullar där. Nummer 2, nej, då har det. Nummer 3 med. Bengt med sina 500.
som har nummer ett, Ali som chef. Och nummer fem, Cecilia Tusen eller någon, och nummer ett som chef. Hur man skriver här, det är sånt som varierar lite mellan olika dator man hanterar. Men om vi börjar nu det här statiska villkoret, att kolla att ingen får ha högre lön än sin närmaste chef. Då kan man skriva det, i alla fall vissa dator man hanterar, med så kallad assertion. Jag skriver create assertion. Och så ska den heta någonting, lönekoll till exempel. Och vad är det jag ska kolla för någonting? Jo, då skriver jag checkvillkor. Och checkvillkor kan man antingen i en del databashanterare då skapa separat. Så här, eller så lägger man in det i en tabell där man skapar den tabellen. I alla fall, check. Jag kollar att det får inte finnas något exists. Och vad då något exists? Jo, jag får inte hitta någon anställd som har en chef som inte har högre lön. Det vill säga, jag försöker göra en sökning här. Och hur gör jag då? Jo, vad är det som inte ska finnas? Det ska inte finnas select stjärna från anställda. Jag kommer faktiskt inte på. Gjorde ni det här med att koppla ihop en tabell med sig själv när ni tittade på det här? När ni tittade på SQL och så. Att ge två alias till tabellen. Ja, då får vi se det nu i alla fall. Jag gör så här. Jag skriver så reklamar från anställda S. Proletär. Komma. Nu bara hittar jag på ett par bra namn här. Ett par alias här. Anställda S. Chef. Det vill säga jag har två alias för anställda tabellen. Proletär och chef. Och tanken är nu att vi ska se det som att vi tittar på olika rader. Proletär får det vara den som är anställd bara och chef för den vad som är chef. Och så ska vi kolla om det finns någon sån här kombination av en proletär som har en chef som har lön som inte är högre än den anställd. Så då skriver jag en SQL-fråga som försöker ta fram personer som tjänar mer än sin chef. Och vad är kopplingen här? Jo, jag skriver ett where-villkor som kopplar ihop de här två. Och det har vi ju sett som man gör när man kopplar ihop tabeller. Chef ska vara lika med nummer. Det vill säga proletärens chef. Where proletär. Chef är lika med chef.nummer. Det är ju som jag har ritat där. Proletär.chef nummer ett är lika med chef.nummer också nummer ett. Då har jag hittat en kombination av en anställd och en anställdes chef. Och sen behöver jag en sak till, nämligen jag ska kolla att lönen här. Proletärens lön, jag skriver and. Proletär.lön är större än eller lika med. Ja, det beror ju på. Får man ha lika hög lön som sin chef eller får man bara ha lägre? Om jag skriver större eller lika med, då får jag med den som till exempel Cecilia här, som har lika lön. Jag skriver en proletär lön är större än eller lika med chef.lön. Så. Och då har jag gjort en
ett lite mer komplicerat villkor som är då speciellt för just den här situationen, inte bara enkel referensintegritet. Och databashanteraren kommer nu att hålla koll på det här. Om jag försöker lägga in nummer 7 David här som tjänar 1000 kronor och har Bengt som chef, ja, då kommer databashanteraren inte tillåta det. Och även alla andra ändringar som man kan göra som gör att man bryter mot det här villkoret. Att höja Cecilias lön, att sänka Alis lön, att ändra Cecilias chef så att det nu är Bengt som är Cecilias chef. Och även att först ändra Alis nummer, eller först ändra Bengts nummer till... Det blir lite krångligt att få det att funka. Jag tänkte att man ska ändra Alis nummer, men det tror jag inte man kan få det. Och ändå, databashanteraren håller koll på alla försök att ändra. För att det där är... det är viktigt att de håller koll på det hela tiden. Säg att vi har den här stora databasen i ett företag. Hanteras normalt via några olika klientprogram som de anställda sitter och jobbar i. Och sen blir det något fel i databasen och databasadministratören måste lite snabbt gå in och ändra lite grann med SQL då för att fixa till det. Och då är det, när liksom folk står och bankar på dörren och det är bråttom, då är det lätt att man skriver fel. Råkar förstöra databasen genom att ändra någonting, bryter mot villkor. Och då är det bra att databasen alltid håller koll. Okej? Den där körs alltså varje gång man gör en förändring i tabellen? Ja, den behöver ju inte ligga och kolla hela tiden. Nej, utan det enda är ju att vid förändringen måste vi göra. Vad är den stora skillnaden mot en trigger? En trigger är mer... en trigger har... Det här kommer ju att funka som en trigger. Ja. Det blir ju liksom den effekten. Mm. Men trigger kan man göra mer generellt. Det här är liksom, om det här gäller så avbryt. Med trigger kan man göra en massa andra saker. Om det här gäller så ändra det där eller gör någonting helt annat. Och med triggers sen då, som vi ska prata om alldeles precis strax, så kan man även hålla koll på ändringar, inte bara att nu kommer det att se ut så här i databasen, som den här, alltså tillåter vi det inte. Utan man kan jämföra det gamla och det nya värdet och lite sånt. För en trigger, det är en dynamisk regel. Man kan säga att om jag lägger in en ny, eller om någon lägger in en ny rad här, då ska vi köra den här lilla programsnutten som kollar vad som händer. Och som exempel så ska vi ta det här med lön. Vi ska lägga in på något vis ett villkor i databasen som säger att ja, löner får bara höjas. Jag suddar ut den här checkvillkoret först. Okej? Löner kan, eller vi säger kan inte sänkas, det är ett bättre uttryck. Triggers. Det är alltså att jag skriver create trigger. Och den lönesänkningskoll, eller vad kallar den. Triggers på en helt särskild föreläsning, men jag ska ta lite kort i alla fall. Det vi vill göra är alltså när man gör en ändring i tabellen anställda, till exempel att jag försöker höja Cecilias lön, då ska vi kolla att det inte blir högre än Cecilias chef.
Och för att de här triggerna inte ska hålla på och behöva köras hela tiden och kollas igen, så talar man om då att ja, det är just efter update, after update on anställning som det här behöver kollas. Så, om vi försöker sänka Cecilia så är det då vi ska ha. Ja, after update om anställningen, när vi har ändrat en rad. Och så måste vi jämföra det gamla innehållet med det nya innehållet. Annars kan man ju inte se om det är en sänkning eller inte. Så då säger jag referencing old table, det är alltså det gamla innehållet, as, jag kallar den O bara, och new table as N. Och om man har samtidigt ändrat på flera anställda, då vill jag göra det här för varje rad i tabellen, inte för alla på en gång. Och så skriver jag begin. Och nu ska man skriva begin atomic här för att den här operationen vi jobbar med ska vara atomär, det ska inte kunna avbrytas vid liv. Nu blir det lite nytt här som vi inte har sett förut, men tanken är alltså att när någon gör en ändring på den här tabellen så ska vi titta på dels det gamla värdet, Cecilias lön som är 1000 kanske, och dels det nya värdet, säg att den är 800 eller vad det kan vara för någonting. Och då ska vi göra en liten programsnutt här, ungefär som när det var i C eller något annat språk. Och vi börjar med att skapa ett par variabler för den gamla lönen och den nya lönen. Jag skriver declare old salary, så gamla lönen. Och så skriver jag integer. På det här viset. Det vill säga det här, det är samma sak som om det hade varit ett C-program att vi hade skrivit int old salary på det här viset. Skapar variabler som vi kan lägga ett heltal. Sen skriver jag declare new salary. Det är också integer. Och efter asterisk får vi skriva färdigt.